Vi är de nya praktikanterna. Ja. Märke Frida och Märke Beläge. Märke Frida och Märke Beläge. Det är lite galger i vägen, men det får ni leva med. Vi gör så här. Det är bara. Så man skulle kosta 99. 99 för det fram rullen. Då ska vi se vad man tar runt. Vi kan så mycket. Vi kan så mycket. Ta fram det. Okej. 99 står det. Har vi börjat på dam? Så ja. Let's go. Jag tappar en massa. Jag ska visa något på den. Så här. Lite ovanför här. Bara för att jag ska kunna betala så här. Och så visa i kameran, förstår du väl? Vill ni veta något roligt? Innan. Jag blir nästan klämd av en dörr. Nu vet jag som man alltså, lite roligt, vi sitter och pratar med kameran. Gud vad långsamt det går för det är sådana övervakningskameror som tror på allt vi gör. Så vi kommer dit oss lite grann. Vi har varit och ätit. Vi fick ett glas juice för 1 krona. Macka det heter. Macka vet jag. Och köttbullar. Nu kommer den en gullig på. Vi inte blanda ihop dem. Vi inte pausa nu. Nej. Hur alla fallen kolla på. Vad var det som lät? Det var ett land som lät. Som lät. Det är inget larm. Det är inte island. Predikant. Ja. Okej. Du vet, du ser skadade prao-eleven. Det gick dock inte bra. Jag hittade inte gallerna. Så vi gick runt typ halva Max och leta. Nu måste jag gå. Du får hjälpa mig. Ja, jag menar, titta. Ja, men... Nej, jag har en kvar. Haha. Nej. Vad ska ni göra idag då? Va? Jag frågade vad de skulle göra idag. Jag får min älskling. Jag får kolla på. Han får ta med sig någon snygg till kompis Rik. Vi får flörta med. Alltså det är sällan du säger det. Det är jäkla jobbigt. Det här är min. Så du var professionell. Jag bara. Nu är jag klar. Du får hjälpa mig. Vi ska slänga allt saft. Här är din kartong som jag vill. Så vackert som maxigt. Fy fan vad tur. Sida får jag göra med det med efter mig klar. Jag får inte skära. Nej! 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 Du tar ner det. Skär jag själv då. Så stjärna. Kolla bara på mig. Klara. Jag tror jag skär det egentligen. Jag skär det i en Vad är det här? Vad är det här för något? Jag har ingen aning. Fan, du orkar inte mer. Sketches. Det var ju fint. Åh, vad lite. Blir det överlyckligt med det vi ska göra just nu? Men. Lite fast här. Jag kommer dö. Vill ni se? Exakt likadana gråa. Palla. Var vi här då? Vi kollar vi sen. Nej, vi kollar nu. Jag skär upp. Kolla, Simon. Nej, jag vill skära. Nej. Du sa
att du skulle svara till mig. Nej, du tog dörren för mig. Det var för du var så dålig när du dog. Vänta. Meet me halfway. Det går man hela vägen. Åh nej, samma är svart. Frida, berätta på kameran hur ser det. Jag slår i min näsa här. Jag visste inte vad sa min. Vi har en sån jäkla Det är inte samma här. Precis. Jag fick inte av. Ja, det säger jag bara. Dappa ketchup. Det låter seriöst som de säger. Jag bara. Klicka den. Klicka den. Nej. Klicka den. Spotta på den! Titta kameran. I am a girl from Maxi. I am a girl from Maxi. We are the girls from Maxi. From Maxi. From Maxi. We are crying on Maxi. We are crying on Maxi. We have break on Maxi. So we can see. Do. We are crying on Maxi. Sola, bada, det är det man brukar göra. Om du inte chillar så är det som en förstörd va. Sola och softa med polarna tätt. Jag ville bara säga att det är nice. Sola, bada, det är det man brukar göra. Om du inte chillar så är din sommar förstörd va. Sola och softa med polarna tätt. Jag ville bara säga att det är fett nice. Då var sommar tillbaka, är på nytt första livet. Och jag drar efter jag spytt. Jag ligger på stranden och chillar med livet. Kom bara kom, jag tar inget för givet. Jag lägger mig ner och öppnar min glass. Efter att måste jag skita, sätta mig på dass. Jag blev vad det, jag vill säga det är skönt med sommaren. Han är tillbaka, jo du vet inte vem. Jobban lägger det tungt, han lägger det nice. Mannen, vi ska inte ha någon jävla fight. Men vet du redan att du vill känna mig. Dina vänner vill mera, jag fuckar upp dig. Så jag skriver mina rader för jag är tillbaka. Tjejer kommer rågor och de skakar. Så jag vill bara säga sommaren är här. Softa och sola för det är soft, jag svär. Sola, bada, det är det man brukar göra. Om du inte chillar så är din sommar förstörd va. Sola och softa med polarna attack. Jag ville bara säga att det är nice. Sola, bada, det är det man brukar göra. Om du inte chillar så är din sommar